tappar ni som står där med paraplyer och ni, även ni som står utan paraplyer. Det är riktigt kul att vi har kommit så många ändå hit idag. Vi ska spela en helt splitter ny låt som jag förhoppningsvis får släppa i höst. Den heter Break the Silence och det här är Oskar Görres på piano och keyboard. If I can make my silence understood, we could be on the brink of something. When I pretend to question what I already know, try and believe you miss me. Tack så hemskt mycket!